God morgon och välkomna till mitt kök. Idag har jag tagit mig till Boxholm och ska träffa Eva som ska lära mig allt vad man behöver veta om surkål. Hej Eva. Hej, hej. Allt bra? Ja. Och du står och jobbar med? Ja, det har ju kommit en last med vitkål nu då. Ja. Så jag står och tittar på hur mycket det är och lite så, hur långt det du kommer att ta och köra det här och så. Ja, just det. För det här ska ju bli surkål så småningom. Det här ska bli surkål. Och hur går det till egentligen då när man syrar kål? Jo, det är ganska smart egentligen. Man kan väl säga att det är naturens eget konserveringsmetod. Så att det vi gör, alltså, det är egentligen bara att ge de här mikroorganismerna, alltså mjölksyrebakterierna som finns på vitkålen, vi ger dem rätta förutsättningar för att börja jobba. Det är ett väldigt bra sätt att bevara mat och höja näringsvärdet. Mm. Så i Asien, i Afrika, i Sydamerika, överallt har man använt det till att syra just de råvarorna som finns där på plats. Då är det ju så här att då ska man ju strimla den här. Här är ju stocken. Vi borrar ur den här, vi har en kolurborrare. Och här i stocken så finns det, vill vi ha med, så det kommer med i syningen. Och här är mycket mineraler och smak och ämnen och sånt. Den är med men den är inte med ändå? Nej, den är mer finstrimlad. Jag förstår. Den borras. Och vad händer sen? Ja, så strimlar man resten av huvudarna. Ja. Blandar med lite salt och kryddor. Och vi använder de klassiska surkålskryddorna, kummin och enbär. Sen packas ju det här så att det blir tätt då, och vi stampar i det för att få ut cellsaften ur vitkålen. Bokstavligen stampar? Bokstavligen stampar. Okej, Så nu ska du få se grejer där. Men alltså, hållbarheten blir otroligt bra. Alltså. Om du gör rätt och låter det jäsa rätt och lagrar in det ganska kallt då, så kan du... Alltså, 2 år är inget problem. Och vi har tömt upp tunnor som har varit äldre än så. Det har varit så här guldgult, glänsande, jättefin surkål. Nu tycker jag vi går in i fabriken och kollar hur det funkar. Det gör vi. Kan man säga. Surkålen har stått och jäst nere i vårt lager. När det är dags att sälja den så burkar vi upp den här. Och det sker på den här platsen. Okej. Ja. Nu när vi är här så ska jag givetvis laga någonting på surkål också. Så jag undrar, är det så att jag kan få en burk? Jag ska se om jag kan hitta en burk. Ja. Jag har fått lite härlig surkål av Eva som jag... kokt upp ordentligt så att vi har fått lite vätska här i och den har lossnat. Och det är en fantastisk doft och smak i det här. Och det här kommer bli lite grann av huvudgrejen givetvis i rätten. Så jag kommer sila av det här spadet och sen så kommer jag göra en sås på det. Så det blir som en sås gjord på surkålsspad. Och i vanliga fall när man äter surkål så är det oftast fläskkött eller korv eller något annat ganska grovt som man förknippar med det. Men faktum är att det är otroligt gott tillsammans med fisk. Så idag kommer jag göra det med torsk som jag bara kommer salta och sen smörsteka. Och sen den här såsen gjord på spadet från surkålen som vi kommer montera lite stenbitsrom i. Så kommer vi ha kummin och timjan i. Så lite robusta smaker men en elegant och fin rätt. Vi börjar med att krydda fisken med salt. Fisken får stå och rimma en stund så den blir fast och fin. Så fortsätter jag med såsen när jag kommer sila av spadet från surkålen. Och sen har jag i finhackad schalottenlök, lite timjan och kummin. Kokar upp det och sen klickar jag i smör som jag vispar i pö om pö. Så börjar vi montera i smöret som man säger. Alltså klicka i det och vispa i det i omgångar. Det går åt ganska mycket smör här, men det är också den kombinationen som är otroligt god tillsammans med fisken. Just att man har den här syrliga kålen tillsammans med den här lite feta såsen. När vi ska steka fisken, en varm stekpanna. Och sen har vi låtit torsken då rimma lite grann så den drar ihop sig. Så släpper den inte så lätt när man steker den. Medelvarm panna och så i smör bara. Den här fisken är inte speciellt tjock så jag låter den steka så den får fin färg på ena sidan. Och sen när jag vänder den så är den nästintill färdigt. Då kan den bara vila på pannan eller man drar av den lite grann så går den klart sista på lite lägre värme. Så kan vi montera färdigt såsen och lägga upp. Tar vi stenbitsrommen ner i såsen.
Maten är klar. Vi har en lite elegant och lyxig rätt med surkål och torsk. Nu ska jag bjuda Eva på det här för att se vad hon tycker om det. Och Lisa och jag är tillbaka imorgon med nya spännande recept i mitt kök.